No. No, I'm not on drugs. No, I'm working. It's work. I'm working all the time. To deny what's really going on here. And I don't know why. Why don't you just treat me like an equal? Fy fan. Vad är det meningen att man ska känna egentligen? Jag tycker du verkar må ganska bra hela tiden. Jag fattar ingenting. Kan du inte vara lite tydligare med själva upplägget? Ska vi inte prata om någonting? Prata på du bara. Ja. Han står här. Precis framför mig. Skulle man kunna få säga några ord till honom? Nej. Det funkar inte så, det vet jag. Ja, men säg något då, om du har så mycket att berätta. Ja, det är din fru. Ropa något. Ja, men ropa något då. Hon är, vi ser gärna höra din röst. Hallå? Va? Hallå? Ropa något då. Det är din fru, om vi hör din röst. Hallå? Nej, du. Här hör du. Hon har inte så mycket att berätta. Ring inte och stör mig nu, då. Hör du det? Kan du gå härifrån? Jag vill vara i fred.